Hej hej! Idag är vi här på Peab i Örkelljunga. Vi ska fortsätta med det projektet vi började lite med igår. Ni fick se en helt färsk lastbil som den hade knappt kallnat från fabriken. Nu är vi sagt var här och ska fortsätta projektet med lite belysning. Grabbarna här ska montera. Vi börjar presentera oss. Robert Johansson, ansvarig här för verkstäderna på Peab Transport och Maskin. Du är hövdingen så att säga. Ja, så kan jag säga. Ja. Jag bestämmer. Tror han, precis. Ja. Kenny heter jag, elektriker. Och jag och Viktor, vi jobbar ju ihop med att montera lampor och koppla in så allt funkar. Och Viktor heter jag då ju. Tanken med vårt lilla möte här nu då, det är väl att dra lite riktlinjer vad som ska vara vad. Vi har massa nya produkter som ni kommer få se under resans gång. Ni kan utkika lite. Nya backlampor. Vi har de som många redan har sett innan, de nya fräna torpedlamporna. Nytt extra ljus, också en kommande grej. Vad sa vi här då? Tanken, vi monterar takbågar. 5 sådana på taket. Torpedlamporna kör vi känner lite vad det passar. De sätter vi på vindarvisan. Ja. Men då sätter vi 2 doser, en till högersida och en till en stor. Ja. Vad ska vi köra dem sen så vi på sidorna. Ja. Det ser vi lite vad som passar där. där. Eller om vi sätter dem uppe där, originallampan. Ska dessa sättas på din kontakt? Vad tycker du? Nej, det blir ju ändå en liten dosa på sidan. På varje sida där. Till så man kan röret byta där, upp till det. Och så kommer ju de vara blinkande. Så nu vet jag inte i huvudet hur många det var på varje rör. Om det är 4. Jag skulle tänka 4, men då får man sätta dem Så att de alignerar där då. Ja. Häftigt om vi kopplar dem så att över vänstersidan blinkar ihop med höger nedsida. Så det blir en bussblinkers. Ja, om man sätter det på de blixtljus. Ja, där har vi det på sidan då ju. Och så har vi ju de här då i grillen. Alternativt där vi pratar om en extra ljus. Ja. Det ser vi lite. Hur det känns och så tycker vi är bra. Ja, för de var ju inte så djupa. Nej. Ja, den är inte så djup så det är ju... Nej. Sen sa vi då på vindarvisarna bak. De här finns ju både som broms, parkering, som vitt och orange pussljus i samma lampa. Och det finns som ett blixtljus. 5 på varje sida. Ja. Med broms kopplade. Ja, precis. Och så ska vi se då, använda de fästena som är med. Om det passar i den. Eller om vi vill göra med backljus då. Eller arbetsljus då. Det är ju helt nya. Och de är ju dual där med. Och det är ju rött och orange pussljus de ju. Vi sätter 4 stycken under vindarvisan där uppe då. Vi kopplar orangea pussljuset som blinkers. Vi sätter 2 åt högersidan och 2 åt vänstersidan. Man ju också gör så här. Sätter dessa 4 så, och sen sätter du 5 av den andra. Den lampan emellan. Sätter du en i mitten, en sån på var och sen är där och sådär. Ja. Alltså så fyller du ju ut den. Det är bra det. Så är det. Ja, nu vet jag inte hur det här spoilerfästet ser ut på de nya. Men där kan man ju säkert göra en plåt emellan dem som håller takskåp. Eller bara ett rostigt vinkel. Ja. Alltså det men sätta en plåt där. Sen kör vi då fotsteg. En på varje sida kör vi de här små. Det känns väl som att bakom hytten där vid vindarvisarna behöver vi inte ha några. Då ska du koppla så tänder de där uppe. I och med att de är ju vinklade så just för en arbetsljusbild så det blir ju jättebra ljus. Vi sätter 2, en på varje sida fotstegen och vi sätter 2 där bak. Och då kan vi också se där om man sätter något i mitten. Ja, hur det passar. Hur det passar lite. Ingen sekreterare med? Ja, vi får väl se. Ja, vi får ha igenom. Det blir läxförhör sen. Nu fortsätter vi bakskärmarna då ju. Då kör vi 3+3 gummihus eller de nya framesen där. Gummiarmar på sidorna då. Så har vi 3 på varje sida. Längst bak, spegelarmarna, kofångaren fram. Blixtljusrörarna då ju. Vi klarar på 2 sådana. Ja, det gör man kanske. Men egentligen här bak då så vill du ha blinkersen blixtrande upp. För vill du ha sidan. Men det är kanske lättare att ta om man sätter en dosa där bak, sätta ett sånt där istället för att dra en massa sladdar. Ja, det blir smidigare. Bak så blir det ett blixtljus där bak och så ett typ sidan och ett. Vi har ändå delat upp dem så vi har ett relä till vardera sida och så... Vi kör ett sånt relä och så ett fram då. Vi kör 5 sådana blixtljusrelä. Trådlösa kontroller kör vi sen på det så vi kan styra lite. Skriv upp det och så. Denna glöder. Trådlös kontroll för styrning. Ja, och då ska vi styra backljus eller arbetsljus, färgskifte, extraljus och blixt. Inte glis. Glis. Om du kollar i kameran och säger glis så är det ingen mer än de Örkelljungar som vet vad glis är. Glis, det är pussljus. Och sen inkopplingsväg är ju egentligen, ska de där uppe vara som arbetsljus? Kopplar han en trailer typ och gör rätt
Och så backa till då vid magneträlset. Så där kan man få sätta på. Så jag sätter på en separat egentligen, en brytare. Så sen när han ska köra så kan han välja. Eller kanske man kan ha en treläge så att du kan ha att du kan välja allt eller bara ner till. Alltså du kan slå på dem där uppe och köra det på autoläge. Så som det var Det för. ser ut som det nya, det vet jag Nej, inte. ja, men det var inget som skilde. Det var det inte Nej, inget så som jag... Men så glazeskifte ska det ju vara, men då ska det ju vara typ som 3 olika. Förbered för det vet ju inte de som tittar än. Vad som komma skall, det kommer mer färger. Men sätter vi 2 doser där uppe så blir det till... Även de små, även de skulle ha en extra färg där sen kanske. Just nu är det ju orange och vitt. Men så vi förbereder även... Nej, det räcker upp med extra. Vi räcker med extra. Men egentligen där blir ju ändå en dosa i fronten där. Så det är lite... Dra den extra kabeln. Du drar den fram till kontakten. Nej. Utan vi nöjer oss i dosan. Ja, för det, när man ändå drar alla sladdarna så är det ju lätt att dra några extra. Har du fått med allt? Ja, jag tror det. I stora drag tror jag vi har en väldigt bra grundplan. Nej, men då är vi på banan. Och vi tackar för visat intresse. Ja, tack. Hej då, tack för att ni tittade.